He's saying Han säger that when you want to prepare rich gold, att när du vill förbereda rikt guld, 20 karat, 24 karat, 1,000 karat, 1000 karat, 1 million karat, 1 miljon karat, you have to take the gold, så måste du ta guldet, the impure gold. det rena guldet. Maybe it is the size of this speaker here. Det är kanske storlek av den där talaren där. And you have to pass it through fire. Och du måste ta det genom eld. And when you increase the fire, Och när du ökar elden the silver will get out. så försvinner silvret. Aluminium get out. Och annat The försvinner. bronze out. Och bronset försvinner. Selenium out. Och zink. All the impurities will get out. Allt orent smälter And bort. when you increase the fire, Och när du höjer elden you'll have a very high karat. så har du en hög karat. But it will be small like this. Men det är litet sådär. The pure gold. Det rena guldet. So, Så if somebody gives you some impure gold, impure, om någon ger dig orent guld the size of this speaker, i storlek av den högtalaren. and then I came to you Och jag kommer till dig and asked you, och frågar dig. what is the true worth of that gold? Vad är värdet av det där guldet? What is the true value of that gold? Vad är det sanna värdet av det guldet? It is impure gold. Det är orent guld. Impure. Orent. It's not pure. Det är inte rent. This size. Det här är storleken. I know the answer you'll give me. Jag vet att svaret du ger mig. You tell me, Du säger till mig, man of God, Guds man, I don't know the worth of that gold yet. jag vet inte värdet av det guldet än. Because it is just impure. Därför att det är orent. Until you pass it through fire. Innan du har tagit det genom eld. And when you pass it through fire, Och när du tar det genom eld. and all the impurities, the soil, the rocks, the what, aluminium, bronze, silver, everything comes out. Och allt orent, silver, brons och så vidare försvinner ut. And you have a small piece like this phone, the Och du size. har det där lilla som den där telefonen i den Then you storleken. can now come to me Då kan du komma till mig and say, hey, och säga hej. now I know the true worth of that gold. Nu vet jag det sanna värdet av guldet. This is the true worth of the Det gold. här är det sanna värdet av guldet. Listen to me. Lyssna på mig. When you look at the Church of Christ in Sweden right now, När man ser på Kristi församling just nu i Sverige you cannot see the true worth. så kan inte du se det sanna värdet. If somebody asks you, what's the true value of this church? Om de säger, vad är det sanna värdet av den här The församlingen? answer is, I don't know. Så är svaret, jag vet inte. And the Lord is saying, Och Herren säger, until you pass that church in Sweden, tills du har tagit igenom den församlingen i Sverige, you pass her through the fire of the Holy Spirit. så tar du det genom elden av den helige Ande. And what will the Holy Spirit do in the church? Och vad gör den helige Ande i församlingen? The Holy Spirit, Den helige Ande He will begin to convict your hearts. börjar överbevisa ditt He will hjärta. begin to infect your hearts. Han kommer börja tala till ditt hjärta. And He will begin to tell you Och han kommer säga till dig, that, hey, hej, bride of Christ, Kristi brud, are you aware vet du that you are the ambassador of Christ? att du är Ambassador. en budbärare av Kristus? Are you aware Vet du om that you are the envoy, ambassador of Christ? att du är en budbärare, en ambassadör för Kristus? The Holy Spirit will tell you, hey, Den helige Ande säger, are you aware vet du om that you are the light of Sweden? att du är Sveriges ljus? The church is the light of the nation. Församlingen är ljuset. He said, hey, Vet du, hej, are you aware that Jesus is waiting for you? är du medveten om att Jesus väntar på dig? Are you aware that you are the treasured one of the Lord? Vet du att du är den här skatten som han väntar på? And then when the Holy Spirit begins to convict you, Och när den helige Ande börjar överbevisa dig, like that, så listen to what will happen. lyssna vad som kommer ske. Then immediately, Direkt, if you were going home om du åkte hem and you are watching a TV program, och du ser ett tv-program, let me say it in front of the låt cameras. mig säga det framför kamerorna. So once the Holy Spirit convicts you, När den helige Ande överbevisar dig, if you were going home om du åker hem då and there is a TV program you love, you really love it, och du ser ett tv-program, du verkligen älskar det här, the Holy Spirit will start speaking to you. så börjar den helige Ande tala till dig Say, hey, och säga, hej, ambassador of Christ, ambassadör av Kristus. are you aware that you are the image of Christ? Vet du att du är Kristi, du är lik Kristus?
the son of the light? ljusets son. And then he will ask you, Att många kommer fråga dig, if you are the son of the light, om du är ljusets son, the image of Christ. Guds liknelse. That means if you put a mirror here, on you we should see Christ. Att om man sätter en spegel framför dig så ser man Kristus. Would Jesus have sat here and watched that TV program? Skulle Jesus suttit här och sett på det här tv-programmet? The Holy Spirit will start asking you that. Den helige ande börjar fråga dig If det. you are really the image of Christ, Om du verkligen är Kristi likhet. do you think Jesus would also sit here and watch it? Tror du att Jesus skulle sitta här och titta på det? And most of the TV programs are full of immorality. Och de flesta tv-program är full av Immorality is Yes. very clear, right? Yes. Yes, Omoral. most of the TV programs are full of immorality De flesta tv-program är full av omoral. because they have to sell it. För de måste sälja det. When they put immorality, they get many viewers. Ja, när de har mycket omoral då får de många tittare. So you will soon say, Så då kommer du snart säga, I don't know why my heart has left this program. I don't even want it anymore. jag vet inte varför jag vill inte se det här programmet längre. When the Holy Spirit begins to purify the church, När den helige ande börjar rena församlingen. there are certain TV programs that he will first disconnect you from. Som det är vissa tv-program som du inte vill se längre. There are certain friends Det är vissa vänner that he will first disconnect you from. som han kommer plocka dig bort ifrån. The friends of drinking beer on Friday and pizza, Vänner som äter pizza och dricker öl på fredagen. beer and pizza, De äter pizza och dricker öl. wine, Vin. disco friends for disco dancing. Ja, disco. Går på disco, dansar. He must separate you from those friends. Han måste separera dig från de vännerna. Because God is holy. Därför att Gud är helig. And then he will clean out pornography from your video libraries. Och sen så tar han bort pornografin från dina videoapparater. And then you might change your SIM card, the SIM of your phone. Och sen ändrar du ditt simkort på din telefon. Because there are certain people that you will not want to talk to. För det är vissa människor du inte vill prata med. Unless you are going to evangelize to them. Om det inte är så att du ska vittna för dem. The Lord will send the Holy Spirit Den heliga ande, Gud sänder den helige ande to purify the church in att Sweden. rena församlingen i Sverige. Only the Holy Spirit can reveal to you Bara den heliga ande kan uppenbara det för dig. that look, Men se, you are a married man, you are married. du är gift. Why are you calling that girl and the relationship is not pure, is as if there is lasting going on? Om du är gift, varför ringer du till den mannen eller den kvinnan? Det är lusta som händer där. Hey, Hej. the I like that. I like that. The Holy Spirit Den heliga ande will tell you, kommer säga till dig, disconnect from that woman. skilj dig från den kvinnan eller gå bort från You den. are a married man, respect your marriage. Du är gift, ha inte kontakt med den kvinnan. Disconnect from that man, you are a married woman. Du är en gift kvinna, ha inte kontakt med den andra The mannen. Holy Spirit will tell the Den church, helige ande säger till församlingen the youth of the church. och ungdomarna i The församlingen. Holy Spirit will tell them, Den helige ande säger till dem, hey, hej, if you want to get married, om du vill bli gift you don't have to go to the disco så behöver du inte åka på disco to look for a husband, för att hitta en man, to look for a wife. för att hitta en fru. You don't have to go to the bad places, you know, that sometimes, you know, internet, what, many things are happening Ja, today. och många dåliga ställen Internet på dating, what, internet there's a lot dating och of så vidare. immorality going on the earth today. Mycket omoral som händer där. And in the process, the Lord will purify the church. Och i processen så renar Gud församlingen. And then we will be able to know what's the true value of this church. Och då kommer vi veta det sanna värdet av den här församlingen. When the church is mixed with sin, När församlingen är mixad med synd, it's difficult to know. då är det, It is not easy to know. ja, det är inte lätt att veta. But when the church is purified, we can know the value of the church. Men när församlingen är renad, då vet man värdet av församlingen. If you listen very carefully to that conversation, Om du lyssnar noga till den konversationen, the Lord is saying så säger Herren that look, att se, these are spiritual wedding rings det här är andliga vigselringar. and they are identical. Och de är identiska. One is for the groom En är för brudgummen and the other one is for the bride. och den andra för bruden.
And he's saying Och han säger that even you, the church, att du, församlingen, you need to be a spirit-filled church. ni måste vara en andefylld församling. The Lord is saying Herren säger that the church in Sweden att församlingen i Sverige needs to receive the Holy Spirit måste ta emot den helige Ande and walk in the Holy Spirit och vandra i den helige Ande in order to wear one of those rings. för att kunna bära en av de ringarna.